Okej, volymenheter, välkommen tillbaka. Volym har vi olika sätt att räkna. Vi har liter, deciliter, centiliter, milliliter. Och vi har också som heter kubik, baserat på längden då, kubikmeter, kubikdecimeter, kubikcentimeter och kubikmillimeter. Och den som är viktigt att ni måste kunna förstå är att en liter här är exakt lika som en kubikdecimeter. Eller en milliliter är en kubikcentimeter. Ja, och volym handlar hela tiden om tredimensionella saker. Som man kan sätta in någonting, så till exempel glas eller burk och sådana. När vi pratar om volym så pratar vi om upphöjt till 3, eller som sagt liter eller deciliter och sådana. Och vi ska lära oss hur man omvandlar dem. Och det är så viktigt är att den som ni har i eran vad heter den då? Formelblad. Till exempel, vi har en meter är lika med 10 decimeter är lika med 100 centimeter, jätteviktiga dessa, och sen 1000 millimeter. Och en liter är lika med 10 deciliter är lika med 100 centiliter är lika med 1000 milliliter. De där är viktigast att ni måste kunna. Finns de i eran formelblad? Det är inte riktigt så här ser ut, men de finns i där. Om du har en lärare så fråga lärare var hittar man dessa. Så förklarar de till er, till dig. Okej, så om jag har så här liten, en kubik millimeter. Och har jag en kubikcentimeter, sätter in jag 1000 stycken sådana. Så det är exakt lika, de är exakt lika. Hur gör man det? Ja, så gör man så här. Vi skulle kunna börja med en kubikcentimeter. Och kommer ni ihåg förut att A multiplicerar med A multiplicerar med A. Det är A upp till 3. Varför det? Därför att A är 1, 2, 3. Så B multiplicerar med B multiplicerar med B. B upp till 3. Så har ni M multiplicerar med M multiplicerar med M. M upp till 3. CM multiplicerar med CM multiplicerar med CM. Och då har vi CM upp till 3. Så, eller kubikcentimeter heter det. Så den här kubik här. Det är samma sak att säga en centimeter multiplicerar med en centimeter. Nej, en till. Multiplicerar med en centimeter. Och vi vet att en centimeter är 10 millimeter. Så har vi 10 millimeter där. 10 millimeter. Så 10 multiplicerar med 10 multiplicerar med 10. Då har vi 1000 millimeter. Upphöjt till 3 eller kubikmillimeter. Det är därför att vi har från centimeter där som multiplicerar vi med 1000. Använder ni den som jag har lärt er i areaenheter, ser ut så här. Så har jag en kubikcentimeter. Så vet jag att en centimeter är 10 millimeter. Multiplicerar med en centimeter, multiplicerar med en centimeter. Så är det 10 millimeter, 10 millimeter. Så ser ni att det finns 1000 kubikmillimeter. Ska vi ta några exempel då? Därför det här är bara förlängning till areaenheter. Som ni har förstått areaenheter så
Det är mycket lättare att förstå den här. Okej, hur många kubikcentimeter är 4,1? Ska vi titta på 4,1 kubikdecimeter. Vi skulle omvandla den till kubikcentimeter. Så har vi så. En decimeter multiplicerar med en decimeter multiplicerar med en decimeter. Och vi vet att en decimeter är 10 centimeter. 10 centimeter. 10 centimeter. Så har vi 4,1 multiplicerar med 1000. 4100 kubikcentimeter. Vill ni göra på det här sättet? 4,1 kubikdecimeter är lika med 4,1 multiplicerar med en decimeter, det vill säga en decimeter, multiplicerar med en decimeter. Så har vi 4,1, multiplicerar med 10 centimeter, multiplicerar med 10 centimeter, med 10 centimeter. Så får ni också exakt samma som vi har fått här. Varför gör jag så här? För att visa er. Ja, naturligtvis ni kan multiplicera direkt 1000. Problemet är att många elever som gör bara så följer den som finns i boken. De förstår varifrån kommer de. Så det är därför att det är min uppgift på något sätt att lära er. Okej, ska vi titta på 2 kvadrat kubikmeter. En annan penna kanske. 2 kubikmeter till exempel. Och då vet vi att 2 kubikmeter multiplicerar med 1 kubikmeter. Alltså en meter multiplicerar en meter multiplicerar en meter. I centimeter är det 100 centimeter. Multiplicerar med 100 centimeter multiplicerar med 100 centimeter. Så det blir det 1 miljon. 100 upphöjt till 3 är 1 miljon. Alltså 10 upphöjt till 6 betyder det. Så antingen skriver ni här 2 multiplicerar 10 upphöjt till 6. Kubikcentimeter eller 2 miljoner kubikcentimeter. Så. Eller skriver ni 2 med 6 nollor. Det är också okej. Ett annan exempel. 13 millimeter. Vi ska omvandla den till kubikcentimeter. Så har vi millimeter som vi ska ta bort. Så vi har en centimeter motsvarar 10 millimeter. En centimeter motsvarar 10 millimeter. Och sen en centimeter motsvarar 10 millimeter. Så har vi en kubikmillimeter där. Så den här blir 0. Jag glömde att säga att allting den här blir inte 0. 1 menade jag. Så 13 dividerat med 1000 blir det 0,013 kubikcentimeter. Där är en annan exempel. Hur många centiliter är 45 kubikcentimeter? Så vi såg förut att 1 milliliter är lika med 1 kubikcentimeter. Så vi har 45 kubikcentimeter, det måste vara 45 milliliter. Okej, och 10 milliliter är en centiliter. Så vi har 45 milliliter. 10 milliliter är en centiliter. Då har vi 4,5 centiliter. Centiliter, inte centimeter. Centiliter. Det här blir ett. Så, jag hoppas att ni har lärt lite. Jag ska jobba med alla uppgifterna i boken. Så häng med där också. Ha det bra.